Äntligen så har jag fått hem det här stora paketet från Selby. Jag ska ju gifta mig om någon vecka. Jag ville väldigt gärna hitta min klänning second hand. Och jag vill liksom inte ha en riktig brudklänning, utan jag har varit ute efter någonting ganska stilrent, någon enkel klänning. Jag har både kunnat tänka mig att ha en lång klänning och även en kortare klänning, och jag vill även att den här klänningen går att använda utöver min bröllopsdag. Jag vill kunna använda den, ja, men kanske vid något finare tillfälle eller till och med till vardags. Så jag kollade runt på Selby och jag tycker verkligen om Selby när det kommer till att handla second hand, för att jag hatar att gå i second hand butiker. Jag tycker det är så svårt att hitta saker, och när jag väl hittar någonting som är fint så är det aldrig någonting i min storlek. Och på Selby så är det väldigt enkelt att filtrera. Nu låter det här som reklam för Selby, det är det inte, men kontakta gärna mig, Selby. Jag gör alltid så att jag filtrerar ut efter mina storlekar som jag brukar ha. Och sen så har jag även gjort så att jag filtrerat efter färg, eftersom jag nu var ute efter en vit klänning. Och jag hittar alltid saker på Selby. Det är väldigt lätt att hitta typ helt nya grejer med prislappar som till och med sitter kvar. Och även kläder som jag har beställt som skulle vara i sämre skick har liksom varit jättefina. Så jag har en väldigt positiv upplevelse av Selby. Det enda jag vill slå slag för, det är att beställ inte någonting ni behöver i närmsta framtid. För det är, alltså det är inte frakten som tar lång tid. Frakten tog knappt en dag att få hit det här. Men det tar lång tid för dem att behandla ordern. Förra gången jag beställde så tror jag det gick 3 veckor innan de ens skickade iväg mitt paket. Det här gick snabbare, men det tog ändå 2 veckor. Men jag ska öppna det här paketet och vi ska testa alla klänningarna tillsammans. Här är en massa klänningar. Jag beställde även 3 klänningar som inte är bröllopsklänning, utan jag tyckte de var jättefina och jag ville komma upp i fraktfritt. Här är de, så jag tänker att jag kan testa dem först. För det kan också vara kul att se kanske. Vi kan börja med den här. Den kommer ursprungligen från Only. Och den här var i storlek M. Så här ser den ut. Så här har vi denna klänningen. Alltså jag tyckte den här var jättefin. Jag älskar färgen, så här somrig och härlig. Alltså jag tycker om att ha armarna så här, men man skulle nog också kunna ha det så här liksom. Jag tycker bara det är så jävla obekvämt. Det känns som att man typ håller på att tappa kläderna. Så jag hade ju haft klänningen så här. Den här ska jag definitivt ha på mig när vi ska åka iväg på semester. Nästa klänning är den här röda och den kommer ursprungligen från Lindex. Även denna är i storlek M. Alltså jag älskar röda kläder, jag tycker det är så himla fint. Denna klänningen var ett litet fail, alltså jag tror ni märker här. Alltså jag vet inte hur jag skulle kunna ha en större storlek, för att då hade den varit liksom jättestor överallt annars, alltså i armarna och sånt här. Hade det varit snyggt att ha ett linne under och ha det liksom linne och klänningen, eller ser det bara dumt ut? Utöver det så var den liksom jättefin. Nästa klänning tycker jag är alltså så mycket fin. Så den här hoppas jag verkligen också passar. Den här kommer ursprungligen från H&M. Denna är i storlek L. Så här har vi denna. Alltså grejen är att jag kan inte stänga den här själv. Så den är öppen här. Men jag kan liksom inte, jag kan inte dra rätt upp själv. Någon måste stänga den här klänningen till mig. Men alltså den är verkligen så himla fin. Sen där bak är den liksom så här lite öppen. Verkligen en skitfin sommarklänning. Men det var alla de här klänningarna som inte var bröllopsklänningar. Så då går vi över till den första. Jag bara tar en i högen. Den här kommer från H&M. Och det är storlek L. Så här ser den ut. Alltså jag trodde faktiskt inte att jag skulle så här gilla den så mycket som jag gjorde.
För att när jag såg den här så tänkte jag typ så här, amen, en strandklänning typ. Men när jag har fått på mig den så här så tycker jag faktiskt att denna är jättefin. Den är jättesimpel. Men jag tycker den sitter snyggt. Och jag gillar att den har lite så här volanger och att den är lite flowy. Jag tänker lite så här typ, jag gifter mig ute på en äng vibe. Jag gillar den här skitmycket. Om jag inte väljer den som bröllopsklänning så kommer jag absolut behålla den här till att ha till vardags. Vi tar nästa klänning här i högen. Den här kommer ursprungligen från Shein och den är i storlek L. Så här ser den ut. Jag måste säga direkt att den här tycker inte jag om så mycket. Jag tycker att själva, alltså området här från axlarna ner till tuttarna är alldeles för kort. Alltså typ det här bandet sitter ju knappt under mina tuttar. Så jag tycker det ser jättekonstigt ut. Det ser ut som att jag är så här extremt bred. För att det sitter liksom precis vid tuttarna och typ på mina revben. Så jag tycker inte alls att det ser liksom smickrande ut. Och den, alltså den är inte liten, men den ser väldigt liten ut eftersom den är så himla kort. Alltså jag tyckte inte om det alls. Utöver det så tycker jag att det var en fin klänning. Jag gillar liksom mönstret. Att den är lite så genomskinlig. Den var fin. Men det här, det känns inte så bra. Ännu en. Den här kommer ursprungligen från Big Book. Och är i storlek M. Jag är lite så här rädd för att den här inte kommer passa. För Big Book har ganska små storlekar. Så M känns lite litet för mig. Men det är en väldigt fin klänning. Så här ser den ut. Den här är lite längre. Den här är ett nej direkt. Jag såg det nu när jag tog på mig den att det är en stor fläck här. Där är även fläckar här. Och det stod det ingenting om. Annars brukar det vara så här defekter och sådär typ bild på fläckarna så man kan se det. Men det var bara faktiskt inte på denna. Och sen så tycker jag också att den är lite väl tight. Jag hade kunnat ha en storlek större. Annars så tycker jag att denna var jättefin. Jag hade helt klart kunnat tänka mig, men gud, jag hade helt klart kunnat tänka mig att ha den här typen av klänning. Men just den här, nej. Här har vi en med lite mönster. Denna kommer ursprungligen från Kappahl och är i storlek L. Så här ser den ut. Denna tror jag nog typ är min favorit än så länge. Jag tycker den här är alltså jättesöt. Jag älskar det här blommönstret. Det var en liten fläck här. Men det var ju liksom ingen sån här, alltså jag kommer kunna få bort den med diskmedel. På den andra vita klänningen så var det liksom så här ingrott. Jag tror inte jag hade kunnat få bort de fläckarna. Men den här tyckte jag var liksom så himla gullig. Jättefin. Även väldigt bekväm. Fin längd. Och så här härlig flowy. Det är mycket det här typ så här flowiga som jag typ mest har gillat egentligen. Nästa. Den här kommer ursprungligen från Big Book. Den här är i storlek L. Då hoppas vi att vi har bättre tur med den här Big Book klänningen. Och det här är också en långklänning. Jag vet inte, är det fram? Ja, det är nog. Så här ser den ut. Jag kan se redan nu att den är sönder. Här är ett hål. Alltså jag fattar inte den här klänningen. För att den var typ såhär ihopsydd här. Alltså av någon som hade gjort det. Och där satt en knappnål. Men det känns ju liksom inte som att... Är det här framsidan? Det kan det väl ändå inte vara. Känns inte detta som detta är baksidan? Att jag har den på fel håll. Men liksom den kan inte vara så här heller. Jag får ju... Jag blir strypt. Alltså... Det hade varit snyggt om den liksom var urringad på det här sättet. Men alltså det här kan inte stämma. Det här går inte. Alltså mina tuttar håller på att ramla ut. Alltså jag fattar inte vad de har gjort. Alltså det känns som allting är... Alltså det kan ju inte vara en, alltså det kan ju inte vara en öppning här i heller. Det här är ju jättekonstigt. Alltså den här klänningen var allt annat än bra. Jag fattar ingenting, helt ärligt. Nästa klänning kommer från
Mona, storlek 44. Den ser ut så här. Alltså vad fan är det här? Det här ser ju ut som en jävla nattsärk. Nu ska jag gå och lägga mig. Alltså det här var inte snyggt. Dessutom, alltså så dåligt material. Alltså det känns typ som att den ska gå sönder här och nu. Sen ska man knyta den här bak och nej, alltså den här var verkligen hemsk. Sen har vi en annan från H&M, storlek M. Den här ser exakt ut som den första typ. Okej, den var lite annorlunda. Den här är väldigt genomskinlig. Alltså denna ger mig väldigt mycket så här, alltså strandklänning vibe. Den är extremt genomskinlig, alltså man ser rakt igenom den. Och liksom så här med den här knytningen och öppningen här. Har den på fel håll? Nej, detta ska vara fram. Men alltså ja, det här känns inte alls som liksom en fin klänning. Utan väldigt mycket så här något man har över en bikini typ. Jag tror att jag kommer behålla den, men jag kommer alltså använda den nu under sommaren och sen tänker jag att den här också är bra när vi ska på semester. Den får ett stort nej från mig. Det här är faktiskt den sista klänningen. Och den här kommer från Bon Prix och är i storlek 42. Så här ser den ut. Den här fungerade inte alls. Alltså jag kan inte ens stänga den. Den är jätteliten. Alltså jag tror faktiskt den hade varit skitfin om den hade passat mig. För den var väldigt fin här uppe. Men alltså ja. Jag... Alltså det finns inte en chans att jag kan stänga den. Den var jätteliten. Jag tog på mig den här igen bara för att visa hur det var jag liksom tänkte. Om kan man ha den så här? Alltså jag tänker att det ser lite dumt ut. Men det var i alla fall alla bröllopsklänningar. Men ni får jättegärna lämna er åsikt nere i kommentarerna. Vilket som ni tyckte var finast och som ni gillar mest. Men det får vara allt för dagens video. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!